En ödesfråga för hela samhället. Ja, så beskrivs det pågående gängvåldet just nu med skjutningar eller sprängningar nästan varenda dag. Hur ska vi lyckas få stopp på det här och vad händer om vi inte får det? Välkomna till kvällens Sverige möts. Ja, välkomna hit ni som tittar. Vi sänder från Göteborg ikväll. Vi sänder direkt som vanligt och det ska handla om gängkriminaliteten. Bara hittills i år så har ju över 70 skjutningar inträffat i Sverige. Och frågan är ju hur ska vi få stopp på det här? Mer resurser till skolan, fler poliser, strängare lagar. Det där har diskuterats i många år vid det här laget. Men är det också dags att sätta ett större press och fokus på föräldrarna, föräldraansvaret? Kan vräkningar vara någonting som hindrar unga för att kliva in i gängkriminalitet? Det där ska vi debattera ikväll. Vi har poliser på plats, vi har drabbade av våldet, tidigare kriminella. Och Ardalan Shekarabi, en av våra politiker, du finns med på länk från Stockholm. Välkommen. Tack så mycket, god kväll. Jarle Poljarevius, välkommen hit. Tack så mycket. Underrättschef inom polisregion Mitt. Läget just nu i Sverige, hur skulle du beskriva det? Oerhört allvarligt. Vi ser en ständigt eskalerande våldskurva som pekar uppåt och har gjort så ungefär i snart 10 års tid med stort antal skjutningar, stort antal sprängningar som drabbar både de kriminella, det drabbar tredje man och nu ser vi nya barriärer som bryts där det börjar drabba familjemedlemmar till som kanske inte alls är involverade i det här. Så att det är oerhört allvarligt läge just nu. Har samhället tappat kontrollen över det här? Nej, det vill jag inte påstå. Vi har fortfarande kontroll men vi måste jobba stenhårt med det vi har och vi måste också våga testa nya saker som vi inte har testat tidigare för att det ska bita på det här oerhört komplexa problemet. Det går inte att använda enkla lösningar eller sådana lösningar som har testats tidigare utan här måste vi bara bryta helt ny mark nu. Nya idéer. Över hälften, någonstans runt hälften av de som skjuter i Stockholm uppskattar i polisen, det handlar om minderåriga. Just nu. Det låter helt ofattbart nästan. Ja, det är ofattbart. Och det är konsekvensen av att kriminella gänggrupperingar, hänsynslösa människor, profiterar och använder sig av individer som inte har färdigutvecklat konsekvenstänk. De luras in i det här och de lovas massa saker. Men bakom hörnet lurar döden, för de själva riskerar sina egna liv. Men det är ingen som talar om det för dem. Mm. Du ska få vara med i debatten ikväll, prata med politiker bland annat. Liban Warsame, välkommen du också. Tack. Bor i Tensta utanför Stockholm. Vi ska säga att du är ordförande i föräldraföreningen Stoppa skjutningen också. Liban, för drygt 2 år sedan då sköts din son till döds. Han skulle ut och handla. Vad hände då? Ja, det var det. Min son gick för att handla och kom aldrig tillbaks. Den 29 december 2020. Och det som hände var 2 mördare som kom med 2 elsparkcyklar maskerade och öppnade eld mot folkmassan hänsynslöst. Det var ingen måltavla och 3 personer blev träffade, ett antal skott, ett 20-tal skott. 2 allvarliga och 1 mindre i skada. Och din son, han var ju inte på något sätt kriminell eller någonting. Han hamnade i vägen för de här kulorna. Hur känns det? Det känns förödande som föräldrar. För min son hade ju drömmar. Och den drömmen har man tagit ifrån honom. Även jag som pappa älskade honom. Och den har man ju tagit ifrån mig. Mm. Jag sa ju det för en liten stund sedan. Över 70 skjutningar hittills i år. Vad är det som händer? Läget är ju allvarligt. Det öppna och fria samhället är hotat. Är det så du känner? Ja. Mm. Du ska också få prata mer såklart ikväll. Richard Jomshof, välkommen hit. Ordförande i justitieutskottet är ju du. Sverigedemokraterna är partiet.
nyrekryteringen av unga som står för mycket av det här hänsynslösa våldet just nu. Hur får vi stopp på det? Min ingång i det här är att det mångkulturella samhället har misslyckats, helt uppenbart. Och för att göra någonting åt det här så måste det här mångkulturella samhället nedmonteras. Och vi behöver ta fram en majoritetsberättelse som vi alla kan enas kring oavsett bakgrund. Och för att det ska vara möjligt, då måste vi minska kraftigt invandring till Sverige. Vi måste minska inflödet till de här förorterna. Och vi måste också börja skicka hem alla de som vägrar anpassa sig, så att alla andra som vill vara en del av det här samhället också får chansen att bli det. Det är det absolut viktigaste vi måste göra, och det är det enda som inte har prövat så här långt. I och de här som vägrar anpassa sig, om de är svenska medborgare kanske sedan jättemånga år. Ja, men man måste kunna titta på det. Det är skillnad såklart om man är född i Sverige till ett medborgarskap eller man har kommit hit och fått ett medborgarskap och begår grova brott. Då måste vi kunna riva upp dem och skicka tillbaka dem hem. Mm. För att det är en, precis som påstås vid många andra tillfällen, här är en allvarlig situation, och det är en väldigt allvarlig situation. Det kräver också lösningar som inte har prövats tidigare. Jag tror att det här är enda vägen framåt. Vi måste enas kring någonting, och det är det jag menar med en majoritetsberättelse, att vi har någonting som förenar oss. Det har vi inte idag. Vi får se om vi får höra om några lösningar ikväll. Ardalan Shekarabi, välkommen igen då. Du sitter i Stockholm, rättspolitiskt talesperson för Socialdemokraterna. Samma fråga till dig. Hur får vi stopp på den här nyrekryteringen av minderåriga och unga till gängen? Jag tror det viktigaste är att vi i politiken måste släppa all form av prestige. Lyssna på det Jale, det Liban och alla andra som direkt möter detta säger. Och vara beredda att tänka om, tänka nytt. Både i politiska beslut men hur vi jobbar med att bekämpa och förebygga brott. Det sista vi behöver är mer splittring i det här samhället. Det sista vi behöver är att ställa grupper mot varandra. Utan alla goda krafter i samhället, polisen, socialtjänsten, civilsamhället, alla de föräldrar som vill se ett annat samhälle och politiken och näringslivet. Vi behöver samlas och sätta in rätt resurser. Och det är fullt möjligt att vända den här utvecklingen om hela samhället samlas. Men vi måste vända den här utvecklingen, för i grund och botten är detta ett hot mot tilliten i vårt samhälle, mot gemenskapen i vårt samhälle. Det skapar grogrund för en splittring som kan allvarligt skada det svenska samhället långsiktigt om vi inte sätter stopp för detta. Mm. Och hur du har tänkt om, det ska vi höra mer om sen också, eftersom alla ska tänka om också. Louise Meijer, välkommen du också. Tack. Ledamot i justitieutskottet för Moderaterna. Hur får vi stopp på det här? Jag vill börja med att säga att det Liban berättade här berör ju otroligt mycket. Jag är själv förälder och det värsta man kan tänka sig är ju naturligtvis att förlora sitt barn. Bara ett stenkast härifrån där vi står idag så skedde det en skjutning för några dagar där en man sköts med flera skott. Och Sverige har just nu ett problem med rena avrättningar. Vi behöver, och det tar vid lite vid det Rickard sa, en låg invandring nu över lång tid. Vi behöver dessutom fler poliser och högre straff. Men också så behöver vi en mycket bättre brottsförebyggande politik som fokuserar på att stötta familjer till barn som är på väg att dras in i gängkriminalitet. Och någonting som jag har svårt att se att Socialdemokraterna tar i, vi behöver också en diskussion om normer och värderingar och hur man uppför sig här i Sverige. Det är också viktigt ur ett brottsförebyggande perspektiv. Den nya regeringen som har suttit ett tag nu får man säga, den har ju kommit med en rad förslag och utredningar och planer på hur den här utvecklingen ska vändas. Visitationszoner, vistelseförbud, det har vi hört en del om. Anonyma vittnen, dubbla straff för gängkriminella, avskaffad mängdrabatt, skärpt föräldraansvar, vräka barnfamiljer med kriminalitet bland sönerna oftast då, såklart. Några av förslagen. Mustafa Panshiri, välkommen hit också. Tack. Författare och föreläsare är med och driver podden Sista måltiden. Och tidigare polis också, ska vi säga. Jag tänkte plocka den där just om föräldraansvaret som det finns lite förslag kring nu. Risk att föräldrar kanske till kriminella, grovt kriminella, mister sina lägenheter och så. Kan det där verka avkylande, avskräckande på något sätt, tror du? Alltså förslaget i sig är ju inte jättekonstigt egentligen, för det finns idag kan du bli vräkt från din lägenhet om du bedriver en illegal spelverksamhet eller om du har en bordell i lägenheten. Enligt jordabalken så kan du bli vräkt om dina barn eller din sambo vandaliserar området eller förstör. Så det är ingenting konstigt med det egentligen.
Så här, när jag kom till Sverige för över 20 år sedan, då kom det som inpräntades i mig av min familj, det var att Sverige är ett fantastiskt samhälle. Det finns ett smörgåsbord av möjligheter att ta till sig. Okej, svenskarna är lite konstiga, lite kyliga, lite avståndstagande, men de möjligheter vi har fått här nu, de ska vi ta tillvara på. Det fanns inte på kartan att ifall vi inte skulle lyckas utbilda oss eller få jobb och komma in i arbetsmarknaden, att det skulle vara samhällets fel på något sätt, utan det var vårt ansvar. Är det det som har förändrats, menar du? Att idag skyller alla på samhället? Eller? Idag, det jag möter när jag är ute, är att det har odlats en ganska stark offerroll där man också från samhällets sida matats med att Sverige är ett rasistiskt samhälle, att du har majoritetssamhället emot dig för att du har fel religion eller fel hudfärg. Så människor har skapat sig ett resentiment mot majoritetskulturen. Man tror att alla är emot den. Men det där är ju så att säga orsaken till att det har blivit så här. Men just det här med att gå på föräldrar hårdare till barn som deltar i gängen genom att vräka dem, de kanske är skötsamma. Är det någonting man ändå borde testa att utveckla? Som sagt, det finns redan i lagstiftningen idag. Så det är ingenting konstigt egentligen. Men det jag vet, om vi tar till exempel MKB som är ett bostadsbolag i Malmö har testat det här. De har haft stenkastning mot polisen och de har fått bättre resultat. Gårdstens bostäder som är ett bostadsbolag här i Göteborg. De har också samma policy. Men man ska komma ihåg att det är inte så att de på måfå går och vräker familjer. De får varningar, de får samtal. De får veta att det här är det som gäller. Och det jag vet, det jag pratat med Gårdstenens vd Ulf Melander, det är att de familjer som har blivit vräkta, det har varit ett uppvaknande för dem att nu är det på allvar. Så det funkar till någon mån? Ja. I de fallen det har skett så har det funkat. Martin Malmgren, vi ska säga välkommen till dig också. Du sitter i partistyrelsen för Miljöpartiet och har utvecklat en del av deras rättspolitik. Och du är polis samtidigt. Vräkningar som är tydligare hot, vore det bra? Nej, alltså jag har ju mött de här föräldrarna, jag har jobbat i Järvafältet länge. Och visst finns det föräldrar som på något sätt är delaktiga i sina barns kriminalitet eller som inte bryr sig. Då kan man, har man en bordell i sin lägenhet eller om man förvarar vapen öppet eller någonting, det är klart att man ska kunna bli av med lägenheten. Alltså, bostadsbolagen behöver kunna sanera kontrakt, skapa trygghet för de andra boende. Men det som är nytt, där Mustafa har fel, det är att det här gäller ju saker som på något sätt är under föräldrarnas kontroll. Om barn i lägenheten stökar, där man har en möjlighet att påverka. Om en förälder ser sin son dras in i de otroligt starka krafterna som rekryterar in, socialiserar in unga i gängkriminalitet idag. Det kan vara föräldrar som gör sitt yttersta, som är ute och nattvandrar, som försöker, som lider, som är rädda för att barnen ska dö. Det drabbar oskyldiga. Det drabbar oskyldiga, det är en kollektiv bestraffning. Istället för att vi säger att vi ska bli bättre då på att komma åt den här unga killen. Om han begår grova brott, då är det väl honom vi ska lagföra eller placera. Inte en skötsam syster som sitter och pluggar som ska bli hemlös. Ja. Louise Meijer, Moderaterna. Varför är det här värt att testa? Låt mig ta ett exempel. Jag representerar Skåne i riksdagen och i Malmö så har vi en situation där en familj med två vuxna söner har i den lägenheten så har den beskjutits flera gånger. Det har lagts en bomb i anslutning till lägenheten. Ett barn och en mamma har gått förbi. Tack gode Gud så detonerade inte den bomben. Det kommunala bostadsbolaget har försökt att vräka den här familjen och det går inte. Den här situationen kan vi naturligtvis inte ha i Sverige. Jag tror att precis på samma sätt som vi hade diskussionen om att man måste flytta mobbaren och inte den som mobbas, på samma sätt behöver vi göra i de här bostadsområdena. Vi behöver stå upp för laglydiga och hedliga invånare även i våra utsatta områden. Martin Malmgren är inne på det att det kan drabba oskyldiga föräldrar som är ute och nattvandrar och gör allt de kan. Och som inte det är finns, mobbare. Det finns otroligt många föräldrar som gör väldigt mycket för att deras barn inte ska komma in i gängkriminalitet. Och det här förslaget rör ju inte dem i första hand. Utan detta rör ju de föräldrar som inte gör allt som står i deras makt för att förhindra den här situationen. Det är ett verksamt hot helt enkelt. Alltså, så här, man måste träffa ju dem också. Jag vill ändå taget, men måste man måste se varje enskilt fall. Om det är föräldrar där det finns registrerat att de har samarbetat med socialtjänsten för att få unga ur kriminalitet, det är klart att de inte ska vräkas. Men om det är föräldrar som har motarbetat socialtjänsten och polisen, ja, då får man ju titta på det. Sen det här exemplet med att det alltid menar en vänta. Kriminella föräldrar? Är det dem du diskuterar? Nej, alltså barn till... Alltså föräldrar som är aktivt kriminella och stöttar deras verksamhet. Föräldrar som inte hjälper, som motarbetar socialtjänsten och polisen för att få... Medhjälp? Man kan kalla det för. Ah, okay. Och det här exemplet som kallas med att
att en oskyldig kan drabbas. Alltså en dotter eller... Ja, men vet du vad? I de här områdena finns det en massa andra flickor också som går i skolan. En massa andra små pojkar som går i skolan. Deras trappuppgång riskerar att sprängas i bitar. Ja, då får man... Och sen är det så här, blir man vräkt? Vi bor i Sverige. Det är ett av världens bästa länder när det gäller skyddsnät. Vi plockar in ute på gatan. Vi plockar in Peter Svensson också. Du är tidigare kriminell, gängkriminell, ja. Och idag jobbar du med avhopparverksamhet. Ja, på Catena Stöd och Utveckling. Jag tycker det är horribelt. Vi har lagt en kvart på att prata om vräkningar. Ingen pratar om långsiktigt arbete. Det finns inga snabba lösningar på där. Ni i partierna måste på någonstans enas. Ingvar Nilsson, Eva Lundmark har gjort en tydlig rapport, Orten bortom våldet. Vi behöver satsa över 18 år och alla kommuner, näringslivet, alla behöver samlas för att erövra parallella samhällsstrukturer i Sverige. Vi har tystnadskulturer. Det sker skjutningar, det är ingen som pratar. Det är en liten klick som sätter spelreglerna i området. Det är helt fruktansvärt. Men för den här lilla klicken, om vi ändå tar det här kortsiktiga perspektivet med vräkningar, skulle det funka om de kände sig hotade av att mamma och pappa kan mista lägenheten? Det finns inga föräldrar som vill ha ett kriminellt barn. Jag är född i Biskopsgården. De föräldrarna i Biskopsgården, Askim eller Kungsbacka, vill väl inte ha ett kriminellt barn? Men skulle det kriminella barnet möjligen tänka till en extra gång om man visste att familjen kunde drabbas? Alltså, man är en egoist som kriminell. Det handlar om tillhörighet, gemenskap, bekräftelse. Man utsätter i dagsläget, utsätter man sin familj att de till och med ska bli skjuta. Man har gått över barriärer. Det är ingen som tänker på det där, en vräkning. Det kommer splittra familjer, de kommer hitta någon annanstans att bo. Vad är syftet? Alltså, vad hjälper syftet det? Syftet är att skjuta de andra som bor i bostadsområdena. Men ingen pratar långsiktigt, det handlar inte om att enas. Skrämma de unga kriminella primärt. Det handlar om att skrämma? Det ska bli tryggt för alla andra som bor i området. Jo, men då får man ta ut om det blir sprängda. Då offrar man och sköter som familjemedlemmarna för att bli av med en kontrakt där en son begår brott. Sätter de i en situation också. Jag tror också att det... Sara Wikmång, välkommen. Tack. Huddinge kommun. Ja. Är du politiker i för Socialdemokraterna? Bra. Kommunalråd till och med. Ja. Varsågod. Nej, men jag tänker så här, att det är klart att alla som begår kriminella handlingar ska ju liksom gripas, lagföras och när man är dömd ska man sitta bakom lås och bom. Det är liksom ingen tvekan om det. Men om vi låter säga att, att det här skulle genomföras då, att man liksom har möjlighet att vräka barnfamiljer. Ja, men då gör vi det och säger vi. Vad har vi löst då? Ja, men en familj har blivit hemlös. Ja, men det blir ju ett ansvar för socialtjänsten att lösa. Barn i den familjen som inte har gjort någonting, som inte håller på med kriminalitet. Ja, men de kanske måste byta skola, fotbollslag, liksom rycks upp ur sitt sammanhang. Så det där är ingen bra idé? Ja, men, nej, jag tycker verkligen att det, liksom, det löser inte problemet. Jag förstår liksom inte... Vi kan väl höra, Richard Jomshof, kan det här lösa en del av problemet i alla fall? Nej, men alltså det finns ju, precis som du visade, det finns ju en lång rad nya förslag som är på gång. Och det här är ju ett batteri av åtgärder som behöver göras. Och jag tror att alla kommer att behövas på ett eller annat sätt. Och dessutom så vill jag ändå påminna om att det finns ju faktiskt några av oss som har varnat för den här utvecklingen, jag vet inte, i 20-30 år, där man bara har totalt ignorerat och smutskastat de som har försökt att varna för det som skulle kunna hända som nu händer. Så att vi befinner oss ju här av en anledning. Och vi tar oss inte ur det här genom att bjuda på saft och bulle, utan här krävs det riktigt tuffa åtgärder. Mm. Och det är en av många åtgärder. Men att tro att det är en enskild åtgärd som kan lösa gängkriminaliteten gör den inte. Men den kommer göra livet betydligt tryggare för de andra som bor där. För att det är klart att det är hemskt om en familj måste flytta, men det är väl ännu hemskare om, som i det här exemplet, en bomb briserar en trappa och en mamma och hennes barn helt oskyldiga sprängs till döds. Ja, kan det göra man måste sätta det i relation till varandra. Martin Malmgren, Miljöpartiet. Kan det göra ändå livet tryggare för de som lider av den här kriminaliteten? Alltså, det som man behöver göra är att se till att de personer som faktiskt begår brott... Alltså, vi behöver vara hårda, stenhårda mot kriminaliteten. Lagföra, om det är ungdomar så behöver vi placera. Det skapar trygghet, men man visar en väldigt brist på förståelse för hur man bygger tillit i ett samhälle. Man börjar ge sig på hela familjer. Jag som polis, min erfarenhet från bland annat Järva då, är att den här tilliten mellan myndigheter och boende, jag har samarbetat med Liban och med många av föräldrarna, är helt grundläggande. Den behövs inte bara för att det förebyggande arbetet ska lyckas, så att vi kan samverka mellan polis, socialtjänst, skola, fritidsgårdar. Det behövs också för brottsbekämpningen. Mm. Vi har haft föräldrar som har vänt sig till mig och mina kollegor för att berätta att barn har vapen hemma till exempel, hanterar narkotika. Det kräver en tillit. Den tilliten raserar man när man ser att ett samhälle ger sig på hela områden med att vräka familjer, med visitationszoner, med att rikta någon sorts repressiv politik. Det är kriminaliteten vi ska vara hårda mot. Mustafa Panshiri. Liban. Vräka familjer, det tycker jag är fel väg att gå.
För att det är ju barnfamiljer som drabbas. Och jag tror inte att den har ju effekt på individer som begår brott, grova brott. Så att det här förslaget är ju liksom, det är bara skadligt för barnfamiljer som är ju helt oskyldiga. Mm. Upplever du att det finns ett problem med föräldraansvaret när det gäller föräldrarna till de här våldsverkarna? Ja, men det är ju föräldrar som idag står upp och kämpar emot de här kriminaliteten och de här allvarliga problemet som vi har i Sverige. Och det är liksom att börja liksom vräka föräldrar som är ju helt till synes oskyldiga för att en av familjemedlemmarna har ju begått brott. Det är ju rent omänskligt, för att det som behövs är ju förebyggande arbete, inte börja liksom straffa familjer som har inte begått något brott. Mm. Louise Meyer eller Rickard Jonsson? Jag tycker faktiskt att det absolut viktigaste här måste vara att vi står upp för laglydiga och hederliga medborgare och invånare oavsett var i Sverige de bor. Och kanske faktiskt i synnerhet i våra utanförskapsområden. I medelklassområden, övre medelklassområden, där flyttar folk för de har medel att flytta på sig om de bor i granne med gängkriminella. Varför, hur kan det vara rättvist att en mamma i ett utanförskapsområde ska vara rädd för att släppa ut sitt barn till lekplatsen på gården för att hon är rädd för skjutningar? Eller inte våga sova tryggt om natten för att hon är rädd för sprängningar. Det är inte ett rättvist samhälle. Därför behöver vi flytta på familjer som inte tar ansvar för sina barn. Det kommer inte vara i alla familjer, för i många fall så tar föräldrar ett väldigt stort ansvar. Men i en del familjer så är det inte så. Ardalan Shekarabi, du vill in. Ja, men jag tänker att alltså, vi tappar en viktig aspekt här, och det vi socialdemokrater har landat i nu när vi har suttit med många som jobbar nära de här verksamheterna, föräldrar, poliser, det är att de insatser som ska göras från samhällets sida för att förebygga brott, de insatserna måste göras mycket tidigare. Vi har landat i att insatserna måste börja i förskolan. Vi har riskfaktorer som påverkar barn och ungdomars villkor och som ökar risken för att hamna i kriminalitet, som kan bli upptäckta redan i förskoleålder. Ger vi rätt förutsättningar då till hela samhället, socialtjänsten, att faktiskt fokusera på föräldraansvaret, ge stöd till föräldrar, ha tydliga förväntningar på föräldrar, ja, då har vi också möjlighet att med hjälp av det som vi vet fungerar minska brottsligheten. För det vi har gjort under de senaste 10-15 åren i Sverige, det är att vi har satsat på att skärpa straffen, och vi kommer fortsätta att skärpa straffen, och vi socialdemokrater ser behov av fortsatt straffskärpningar. Men det är bara halva lösningen. Ska vi på riktigt kunna bekämpa brottsligheten effektivt, då måste vi stoppa nyrekryteringen. Och det kommer inte ske av räkningar. Det måste börja tidigt. När barn är 5-6 år. Förslaget här om att kunna vräka föräldrar enklare till kriminella barn. Vad tycker du om det? Precis som Martin och Mustafa var inne på det, så finns det ju redan rättsliga möjligheter om föräldrar deltar i brottsligheten. Men att ha kollektiv bestraffning i Sverige, det är ju någonting som strider mot kanske en av de mest svenska värderingarna vi har, nämligen individuellt ansvar. Du är ansvarig för dina gärningar. Du är inte ansvarig för andras gärningar. Och om det är så att föräldrar inte tar sitt ansvar för sitt barn, om det är så att föräldrar inte hjälper till och bidrar till att samarbeta med socialtjänsten när problemen har identifierats, då ska ju samhället gripa in tidigt. Man ska inte låta det gå tills man kommer till en situation där vi pratar om vräkningar. Utan är det så att vi har familjer som inte tar ansvar, inte samarbetar för att barn ska komma på rätt spår, då måste ju samhället tidigt gripa in. Och där har det varit, det har varit för långsamt helt enkelt. Vi har kommit in med de här insatserna för sent. En kort kommentar bara kring det här med diskussionen om tillit. Alltså ändå, vi måste komma ihåg en sak. Sverige har tidigare varit ett otroligt tryggt och homogent samhälle. Ett samhälle, ett land med hög grad av tillit. Och på 20-30 år har det här raserats av den politik som inte minst socialdemokrater och miljöpartister har fört. Alltså man står idag och pratar om tillit. Man har haft all tid i världen att bygga den tilliten, men man har ju misslyckats. Det är klart att det behövs nya åtgärder. Och det, som jag sa, det behövs ett batteri av åtgärder för att kunna åtgärda. En enskild insats kommer inte att lösa problemen, men många insatser tillsammans kommer förmodligen att kunna göra det mycket bättre. Jag har jobbat med det här i 13 år med avhopp. Jag har träffat flera hundra människor, jag kan säga tusentals. Det är en fråga jag alltid brukar ställa. Vad var din dröm när du var liten?
Ingen har sagt att deras dröm var kriminell. Polis, militär, brandman, marinbiolog, skådespelare, företagare. Ingen har sagt att de är kriminella. Någonting händer ju på vägen. Vi måste jobba förebyggande. Vad var din dröm när du var liten? Vad min dröm var? Jag ville bli bilhandlare. Jag ville bli kriminell. Men hur blev du det då? Alltså, för att jag gjorde val. Jag har mitt ansvar. Jag gjorde val, men jag kände en tillhörighet. Jag hade förälder, kanske jag inte fick den bekräftelsen. Jag hade ingen fritid. Jag sökte mig där jag fick en bekräftelse, en tillhörighet, en gemenskap. Där jag fick höra att jag var bra i skolan, jag fick höra att jag var dålig. Och självklart gjorde jag fel val och jag gjorde kriminella handlingar. Men hur mer kriminella handlingar jag gjorde, hur mer positiva feedback fick jag. Så att någonstans, vi sitter här och pratar om verkningar. Nu är det 26 minuter. Alltså, det är helt horribelt. Vi måste ju börja jobba förebyggande och långsiktigt. Ja. Alltså, någonstans långsiktigt. Vad hade funkat i din situation när du ändå valde att lämna bilhandlardrömmen och bli kriminell? Alltså, vad hade några av de här förslagen som vi har diskuterat här funkat? En positiv vuxen förebild som kan vägleda en i livet. Mm. Ja. Som ett barn, man vet inte, som Jalle säger här, att man utnyttjar barn. Konsekvenstänkt, många har diagnoser. Alltså det är ett utnyttjande. Mm. Så att det är väl klart att någon positiv förebild som hade vägledt mig. Jag hamnade i den vägen, för jag hade ingen som vägledde mig. Jag gjorde mitt val. Jalle Poljarevius, vad är det viktigaste som måste till för att bromsa det här? Alltså det är att hitta en balans mellan det brottsförebyggande långsiktiga arbetet och den kortsiktiga pansarnäven som låser in mördarna som går och mördar folk. Så man ska varken vara cynisk eller naiv, utan hitta en balans där de här två går in i varandra, som yin och yang till exempel, och där de stödjer varandra och inte att man utesluter brottsförebyggande arbetet eller det andra delen. Om du skulle ge exempel då, om man tänker på det som politikerna de senaste åren har lyft upp, är det en bra väg? Alltså, jag tror att sakta men säkert vaknar hela samhället och mobiliseras i det här. För att det här är ju någon slags lågaffektiv krigsläge vi befinner oss i. Som får liksom utbrott med jämna mellanrum i totala kaossituationer. Så att hela samhället håller på att mobilisera sig sakta men säkert. Och Ardan var lite inne på det. Att alla måste se till att samarbeta i de här delarna. Jag har inga synpunkter på vräkningar, men bostadsbolagen, det är en oerhört viktig samverkanspart där polis och de ska samarbeta. Och det finns vissa hinder här. Sekretesslagstiftningen, alltså det är det största hindret vi har just nu inom svensk rättsbekämpning. Ja, det är man väl också inne på lite grann, just att riva de här barriärerna mellan... Ja, alltså sekretessen, när det gäller mängdbrott och den vanliga delen, den är ett jättehinder. Den hindrar samverkan i vissa delar. Där vissa faktiskt nästan begår sig någon form av tjänstefel om man inte jobbar sig runt det. Men det här med vuxenförebilder och sånt, det är svårt att lagstifta fram kanske. Jag kommer från Borås, Brottsförebyggande rådet, Råd för framtiden. Där vi pratar om brottsförebyggande. Det kommer komma nya lagstiftningar, vi ska jobba förebyggande. Jag började på den 2009, var första gången jag var där. Vi pratar om samverkan, vi pratar om att bryta sekretessen. 2009, det är 2023. Det händer ingenting. Ni står och pratar om räkningar, att det ska vara lösningen. Medan Jalle säger att det finns kanske andra barriärer vi ska ta först som ger mer resultat. Vi måste ju se, vi måste våga satsa, vi måste våga misslyckas för att vi ska misslyckas. Vi kan väl höra från regeringen här och stödpartiet. Ja, nej, men i tidavtalet så har vi över 20 punkter som är brottsförebyggande. En av dem är att slopa sekretessen för att se till så att man kan nå unga mellan olika myndigheter för att hindra dem från att komma in på en kriminell bana. Det är precis som du säger, det är ett förslag som har funnits under lång tid och debatterats och utretts under lång tid. Ändå så har det inte genomförts. Mm. Och det tycker jag sätter fingret på att den brottsförebyggande politiken, den har inte varit tillräcklig i Sverige. Den har varit alldeles för mesig när det kommer till tidiga insatser. Ardalan säger att man ska börja i förskolan, men jag skulle vilja säga att det här börjar på mödravården. Där behöver vi göra hembesöksprogram likt Rinkeby-modellen på BVC. Det behöver vi ta in i mödravården. Så att det här handlar inte om förskolan, det här handlar om att börja redan på mödravården för att se till så att vi hjälper och stöttar familjer för att förhindra att barn kommer in i kriminalitet. Paula Isakayo, välkommen hit. Tack så mycket. Du får sitta idag, du har gjort illa knät i fotboll. Ja. Fotboll är farligt. Fotboll är farligt, men det är bra. Du jobbar i alla fall i en fotbollsförening och med integration i Kronogården i Trollhättan och du är uppvuxen där också. Ja. Vi pratar ju om vad som kan hindra de här väldigt unga männen, ofta killarna, barnen, att söka sig in i kriminella gäng. Mm. Vad är bästa lösningen på det? Ja, en meningsfull fritid. Okay. Precis som Peter var det, va?
Ja, som han sa, en trygg vuxen. Och om vi inte har föräldrar som har det, så finns det åtminstone fritidsgårdar, vi har fältare, vi har ungdomscoacher som är ute, fotbollsföreningar som finns där och rekryterar. Rekrytera i tidig och ung ålder när man ser speciellt, alltså vi då, inte de kriminellt aktiva, men vi då, när vi ser att de här håller på att hamna snett. Vår uppgift är att gå in så tidigt som möjligt, och även föräldrar som faktiskt kommer hit och flyr hit ifrån krig, du var inne på innan vi mördar vården och allt det där, men det är innan det. För de kommer med trauman hit till Sverige. De tar inte hand om det. De är traumatiserade och ska uppfostra barn. Ge kärlek och närhet och trygghet till barn när de inte ens har haft det själv i sina egna hemländer. Hur ska man göra det? Och då är det vi som, alltså ett samhälle som Sverige. Vi tar in. Vad ska vi göra med dem sen? Mm. Men har man inte försökt det där jättemånga år med sociala insatser och fältare? Ändå säkert, bara öka problemen. Men jag tror att vi behöver mer. Vi behöver mer insatser. Ja. Men har det funkat hittills? Alltså, ja, nej, det tycker jag inte. Ja. Men jag vill inte kritisera någon. Jag tycker kommer mer att funka? Ja. Det tror jag, absolut. Okay. Med mer resurser på rätt plats, rätt människor på rätt plats. En utbildning är inte rätt person. Rätt människor på rätt plats. Och utbilda hellre dem. Mm. Det är det jag har att säga. Sara Wikmång i Huddinge, hur jobbar ni? Mm. Nej, men jag tänker det som vi har varit inne på här idag, det är att gängkriminaliteten, den liksom undergräver verkligen tryggheten i hela Sverige. Och om jag tittar i Huddinge kommun så har vi haft 2 dödsskjutningar sedan slutet av januari. Det här påverkar ju såklart lokalsamhället. I Skogås så sköts en pojke som var 15 år i centrum. Och det är klart att vi jobbar trygghetsskapande och långsiktigt. Vi tänker att vi behöver liksom börja väldigt tidigt med föräldrarådgivning, med familjecentraler där vi kan samarbeta också med BVC och mödravård och annat för att liksom verkligen samlas och upptäcka tecken tidigt. Vi satsar på skolan. Skolan, en bra skolgång, det är ju liksom verkligen en viktig skyddsfaktor. Men lät inte lite så här från politiker för 10 år också sen? Nej, men jag tänkte, vi såg en lista som rullade här förut. Och det liksom var väldigt många repressiva åtgärder. Och jag tänker liksom att vi behöver ju såklart fler poliser. Vi behöver hårdare straff. Vi behöver se till att de som begår brott, vi måste gå efter de som begår brott. Och vi måste försöka förmå dem att hoppa av som vill lämna den kriminella banan. Mm. Men vi måste ju jobba med att de inte ska hoppa på. Mm. Och då är det ju socialtjänsten, det är ju kommunen, det är ju kultur och fritid. Det är förskolan och skolan. Och jag hör inte vad lösningarna är där. Precis. Och det jag är rädd för är att om vi inte får de verktygen vi behöver, att ge socialtjänsten verktyg att verkligen kunna jobba väldigt tidigt, förebyggande och långsiktigt och vara tillgängliga. Mm. Då kommer vi inte lyckas. Här har vi en regering som inte ser till att... Vi får höra från regeringen först. Jag tänker att det här debattprogrammet hade man kunnat spela upp för 20 år sedan om man hade hört ungefär samma meningar från vänstersidan kring vad som behövs. Det är uppenbart så att vi har jobbat fel när det kommer till det brottsförebyggande arbetet. Det talar resultaten för som vi ser på gatorna idag. Vi behöver ett mycket mer effektivt, evidensbaserat brottsförebyggande arbete, satsa på föräldrastödsprogram och inte glömma bort normer och värderingar. Se till att de hålls och accepteras och respekteras. Det gäller hur man beter sig mot polis, det gäller hur man beter sig mot myndighetspersonal, det gäller hur man beter sig mot skolpersonal. Över hela brädet behöver det upprätthållas. Där skulle jag vilja säga också att Huddinge är en av de första kommunerna efter Göteborg som börjar arbeta med avhopp och arbeta med det. Men samtidigt, vi alla gör, men vi pratar om högre straff, men om det inte går ut, det är alltså... Vi får inte människor att vittna, prata om det. De vet om det. Ska vi inte erövra tillbaka samhället och börja lösa brotten? Jag kritiserar inte polisen, men alla vet vem som har skjutit. Folk har sett det. Men det är en tystnadskultur. Vi har parallella samhällen. Vi måste erövra tillbaka dem. Mm. Arlan Shekarabi. Nej, men jag tycker för det första det som sades här nu sist är otroligt viktigt, och det kommer bort i den svenska kriminalpolitiska debatten. Alltså de som begår de allvarligaste brotten, de lagförs ju inte. Majoriteten blir inte lagförda. Och det är ju det viktigaste vi måste ta tag i, se till att polisen får rätt förutsättningar. Vi har världens bäst utbildade poliser. Vi måste ta tillvara den kompetens som de besitter så att vi ser till att lagföra de som begår de allvarligaste brotten. Det har en avskräckande effekt. Men sen måste vi ju faktiskt säga som det är. Ja, regeringen satsar på massor med straffskärpningar, och man kommer göra det de kommande åren. Men precis som Sara sa, när det handlar om de insatser som går ut på att stoppa nyrekryteringen, då ser vi inte de satsningarna.
pengarna till kommunerna minskar ju. Vilka effekter får det? Jo, det blir mindre resurser till skolan, mindre resurser till socialtjänsten. Det kommer innebära att alla de insatser som innebär att vi stoppar nyrekryteringen skadas, de kommer att minska. Och sen får vi inte missa den viktiga aspekten också med manliga positiva förebilder. Det kommer också bort i den svenska debatten. Alltså vi har väldigt många unga pojkar som växer upp i vårt land som saknar positiva manliga förebilder. Man möter inte de manliga förebilderna hemma, man gör det inte i förskolan, man gör det inte i skolan och man har heller inte tillträde till idrotten som är en central punkt här. Vi måste också ha en samhällsdebatt om detta. Hur ser vi till att alla unga pojkar får den där positiva förebilden som gör också att man inspireras till ett annat liv än liv i kriminalitet? Mm. Vi tar det där just med de sociala förebyggande insatserna. Där får ni kritik från Socialdemokraterna, det görs för lite. Ja, det är klart vi får. Alltså allvarligt talat, jag håller ju med mycket om som sägs här idag, men vi ska också komma ihåg att det är intressant. Ardalan och andra skäller ju på regeringen, men det är trots allt så, det finns ju ingen som har styrt det här landet så länge, eller de senaste 8 åren, som Socialdemokraterna tillsammans med inte minst Miljöpartiet. Man har haft all tid i världen, som jag sa tidigare, att faktiskt åtgärda det här, men man har misslyckats totalt med det här. Och nu befinner vi oss i en situation med den nya regeringen som vi då är ett stödparti till, där vi gör allt vi kan för att försöka ta oss fram och hitta nya lösningar. Men det, vi försöker ju städa upp efter tidigare misslyckanden. Det här är ju fakta. Och att komma från Socialdemokraternas sida och skälla på regeringen för saker som man själv har skapat, det är ju löjligt, ursäkta. Men jag tänker också, kan ni inte försöka enas? Sen är det också att en nationell... Vi släpper in Ardalan Shekarabi här. Nej, men det är viktigt att säga det här. Vi socialdemokrater sitter inte på hela sanningen. Det gör inte regeringen heller. Ska vi på riktigt klara av att minska brottsligheten i Sverige, då måste vi samarbeta mellan höger och vänster. Det finns bra idéer från regeringens sida, det finns bra idéer från vänstersidan. Vi kan inte bara se halva lösningen. Bara repressiva åtgärder. Dessutom i ett läge där människor inte lagförs när de mördar. Det kommer ju inte hjälpa, utan vi måste stoppa nyrekryteringen och sen måste vi se till att de som begår de allvarliga brotten faktiskt också lagförs. Om människor inte lagförs spelar ju ingen roll hur hårda straff vi har. Liban Warsame, nu pratar vi lite grann det här med hårdare straff kontra satsningar på sociala insatser. Vart står du i det där? Jag tycker och tror att det borde vara lättare att ungdomar och barn. Liksom barn ska ju först och främst gå till skolan, men unga män som idag har ju svårt till arbete, borde de få liksom, lättare att få. Men sen så finns det hundratals unga män över tonåren, bland tiotusentals som har ju begått en mindre brott, det vill säga de har ju inte gjort sen dess liksom, några år emellan. De borde få också chans för att få jobb och sådär. Jobb. För att göra rätt för sig själv. Ja. Mm. Nej, men jag tänker så att många regeringar under de senaste åren har ju uppenbarligen inte gjort tillräckligt. Vi är ju där vi är nu. Hur går vi framåt? Och då tror jag att vi behöver, liksom, precis som Jalle säger, vi behöver liksom se liksom att det behövs två delar av den här lösningen. Jag önskar mig fler poliser, en ambitionshöjning från regeringen så att vi får fler synliga poliser. Men, och jag tänker att jag vill göra min del genom att satsa på det här kultur och fritid, en meningsfull fritid på socialtjänsten som ändå är de som ska finnas där när familjen brister i sitt ansvar. Men det är inte kommunen som anställer fler poliser och det är inte kommunen som stiftar lagar och kan ge socialtjänsten de här verktygen. Och det är inte regeringen som heller ger, eller det är inte kommunen som ger statsbidrag. Och så tänker jag liksom väldigt konkret, avhoppa verksamheten. Nu har vi engagerade socialsekreterare som sitter runt om i hela vårt land och ringer och försöker liksom ordna det här på bästa sätt. Men kan inte den nationella nivån istället tala om för oss? Här har vi evidensbaserade metoder som fungerar. Det här är så här gör man en bra avhopparverksamhet. Varför ska vi uppfinna hjulet? Här efterfrågar jag från den nationella nivån att man tar ett ansvar. Och det är där som blir jättefel. För 2015 gjorde Brå en rapport. 2015 till 2016 stöd och hjälp till att lämna kriminella grupperingar. Den här frågan har utrett sönder. Kriminalpolitiska enheten utredde under 2 år. Kriminalpolisen, socialstyrelsen utredde under 2 år.
34-punktsprogrammet, punkt 33. Stefan Strömberg utreder det och kommer fram till att det tar för lång tid innan det ger effekter. Det är väl klart att det tar lång tid, det tar mellan 3 och 5 år innan man ser effekterna. Men har utrett sönder frågan i 7 år, så nu är vi tillbaka på 2016. Så det händer för lite där. Är det där någonting som ni tittar på eller ni vill se mer fokus på avhopparverksamhet? Ja, men som jag sa, det är ett brett batteri av åtgärder. Tittar man i tidavtalet, precis som Louise Meyer var inne på tidigare, så har vi en lång rad förslag som riktas åt olika håll för att försöka komma till rätta med de här problemen. Så att naturligtvis, jag menar, det ena utesluter inte det andra, självklart inte. Jag måste också få tillägga att Socialdemokraterna som vi hör här idag efterfrågar båda delar. Och naturligtvis är det så. Och jag menar att Moderaterna och regeringen och regeringssamarbetspartier, vi ser båda delarna. Vi tar i tillräckligt på de hårda delarna och vi tittar också tillräckligt mycket på de brottsförebyggande delarna. Men där hör jag tyvärr inte Socialdemokraterna problematisera gangsterkulturen, problematisera att vi har antisociala och normbrytande beteenden. Ursäkta, nu är man och skyller på varandra. Lägg inte tiden på det där. Det tycker jag är problematiskt, för att det är också en viktig del. Och jag skulle också vilja säga att apropå förebilder, så är det ju socialdemokratisk politik som har lett till att de flesta förebilder som man puttar ut i förorterna är ex-kriminella. Så ser det inte ut i medelklassens områden och för medelklassens barn. Och det är en otrolig orättvisa apropå att ha viktiga, bra manliga förebilder. Vi ska se om vi har någon röst från publiken vi kan få med också. Välkommen, vad heter du för någonting? Jag heter Isak Alsen och jag är grundare för Nextal. Och vi är ju inne precis i det ni efter. Förlåt, vad är Nextal för någonting? Nextal är inspirerande samverkan mellan skola och arbetsliv. Och vi är unga, vettiga vuxna förebilder, precis som ni är inne på. Och det gör vi genom ett långsiktigt mentorskapsprogram som vi jobbar med. Så då följer vi samma elev 10 år. Och det är så vi måste arbeta för att få dessa ungdomar att inte hamna i kriminalitet. Funkar det där då? Det får vi hoppas. Det vet vi inte än. Förhoppningsvis är vi här tillbaka om 10 år och visar ett fantastiskt resultat. Ja. Men under hur den svårt tiden, är det att få en ung kille som kanske är på väg in i en kriminalitet att faktiskt sätta sig i skolbänken istället? Nej, men det handlar om att visa dem vilka olika vägar som finns att gå. Alternativa vägar. Så jag menar, kriminaliteten är klart och tydlig en möjlighet för dem att ta. Men visar man då andra yrken och visar vilken annan typ av liv man kan leva, så förhoppningsvis lockas de dit. Och sen så garanterar vi sommarjobb till eleverna. När vi pratar om den ojämlika idrotten så finansierar vi deras kostnader. Så är det så att en elev vill börja spela hockey men kommer från ett resurssvagt område, då ska vi finansiera hockeyutrustningen. Det räcker med att skjuta fram problemet. Men jag har en fråga till allihopa. Ja visst, skjut. För vi pratar lite om det här. Det är ju alla vi bär ansvaret. Det här är våra ungdomar, det här är vår framtid. Yeah. Jag vill veta rent konkret, och då riktar jag mig mest till politikerna här. Vad gör du rent konkret för att inspirera våra ungdomar? Och då är det som personlig... du som person och din organisation. Just det. Inspirera ungdomar. Ja. Vi kör den vidare. Vi börjar med Richard Jomshof här som står närmast. Då. Ja, det viktigaste för mig det är att engagera sig, tycker jag, politiskt. När jag växte upp så var det, vill jag påstå, ungdomsförbundet var mycket större. Och jag vill ju påstå att det också är ett sätt att faktiskt ta sig fram i samhället och hitta förebilder och hitta vänskap. Att engagera sig politiskt och förstå hur det demokratiska systemet fungerar. Där tycker jag att vi har ett problem. Det är ju ett sätt av många naturligtvis. Och det är så jag jobbar. Jag jobbar politiskt naturligtvis. Ska vi höra med Ardalan Shekarabi också? Ja, det är en av de saker som jag ser som viktigast nu är att minska den här klyftan som finns mellan offentliga institutioner och många medborgare. Och då måste vi se till att hjälpas åt och stärka gemenskapen i vårt samhälle. Vi behöver se till att samhörighetskänslan... Hur gör du det personligen, så att säga, var ju en del av frågan? Genom att möjliggöra möten mellan människor från olika bakgrunder och olika miljöer. Vi lyssnar inte tillräckligt mycket på varandra. Vi gör inte ens det i politiken. När vi pratar med varandra i politiken så är det alltid debattform. Vi slåss istället för att lyssna på varandra. Istället för att erkänna att jag kan faktiskt ha fel. Det kan vara så att delar av den politik som jag har stått för har varit fel. Och det kan vara så att min motståndare har poänger som jag måste ta till mig. Vi måste få mer av den kulturen. Mindre hat, mindre polarisering, mer samverkan. Och också att försöka involvera poliser, socionomer, forskare. För nu funkar politiken på det här området så att partierna kommer överens. Nu har man tid i avtalet. Och sen ska man prata med professionerna. Och sen ska man prata med de som verkligen jobbar dagligen med att bekämpa brott. Vi borde vända på det där. Lyssna på de som är närmast problemen, som har kunskap. Och sen finns det väldigt mycket forskning på det här området. Vi kan lära oss av andra länder. Men vi är lite för hemmablinda och lite för mycket inåtvända i debatten kring kriminalpolitik.
Tack för det. Martin Malmgren, jag knyter an till den här frågan från publiken precis. Vad gör du då? Du är också politiker och polis. Ja, jag har ju mött ganska många ungdomar genom åren. Över ett decennium av möten med ungdomar. Och jag tänker att det här, alltså att vara en förebild, det handlar dels om det personliga mötet mellan en myndighetsperson och företrädare för staten på något sätt. Ungdomar, och visa att vi tror på dem, att vi vill, samhället vill dem väl, att det finns framtidshopp, bara agera förebilder. Men också att man tillsammans bygger den här byn runt ungdomarna så att man samverkar. Att polisen samverkar med skolan, med fritidsverksamhet, civilsamhälle och socialtjänst. Och få de ungdomarna att känna sig, inte bara framtidshopp, utan att känna sig inkluderade i samhället. Att det finns folk som vill dem väl och tror på dem. Och där är ju tidigare vi kommer in och skapar en sån känsla, desto mindre risk är det också att ungdomarna hamnar fel senare. Mm. Så man är jätteglad över att Moderaterna vill satsa på tidiga insatser. Vi har pratat om föräldrastödsprogram, om hembesöksprogram, om familjecentraler. Ja, så länge som vi är politiskt aktiva. Men det förutsätter ju också att samhället visar att vi faktiskt är där, att vi är beredda att satsa och att vi bygger tillit. Samarbeta i lokalmiljön. Ja, men också att vi agerar på ett sånt sätt så att vi skapar förtroende mellan stat och myndigheter. Just då kan det. Man inte gå på en massa åtgärder som istället bryter det förtroendet, som att vräka familjer, som inrätta visitationszoner eller ha en retorik som utpekar hela områden som problem. Liksom. Mm. Var det svar? Lite grann. Så, det... ja. En viktig del under mina 13 år. Vet du vad? Vi ska faktiskt gå vidare, Peter. Du ska få komma in igen. Men vi har varit inne lite grann på det tidigare programmet. Riskfaktorer. Man brukar prata om det. Vad är de bakomliggande orsakerna till att det ser ut som det gör? Fattigdom nämns ibland. Segregation. Bristande skolresultaten. Kultur. Någon form av gangsterkultur. Richard Jomshof. Du skrev en uppmärksammad tweet- igår också, att det här handlar om att det är ett importerat problem. Ja, i mångt och mycket är det. Vi ska titta på tweeten. Gängkriminaliteten och den organiserade brottsligheten är till stor del ett importerat problem. Svenskarna är på väg att bli en minoritet i sitt eget land. Det pågår en islamisering. Det är inga konspirationsteorier utan fakta. Ja. Det är precis. Vad är det du vill så att säga med den här? Ja, det framgår väl ganska tydligt. Vad jag vill säga, det är ju att ska man verkligen lösa de här problemen, då måste man kunna diskutera problemen brett. Och jag tycker nog att vi idag kan göra det, till skillnad från hur det var för 5, 10, 15 år sedan. Det är ju så att man tittar på den organiserade brottsligheten och vi tittar på skjutningar och sprängningar, så klart att det till stor del är ett importerat problem. De flesta förövarna har annan bakgrund. De kommer också från en viss del av världen primärt. Och de bor i ganska utsatta förorter där man har väldigt lite kontakt med majoritetssamhället. Och det är ett problem. Och det är klart att det är ett problem om man bor i ett samhälle där det knappt bor några svenskar. Där man knappt träffar på svenskar i skolan. Socialdemokraterna har ju sedan länge tagit bort majoritetsberättelsen. Det finns liksom ingenting som vi kan bjuda in dem till. Att välkommen till Sverige, här gäller de här normerna, de här värderingarna, här fungerar det så. Om vi inte bjuder in dem till det här, vad vi nu vill att det ska vara, hur ska de då veta vad det innebär att bo i en demokrati om man kommer från en icke-demokrati? Mm. Vad det innebär att leva i vårt samhälle? Så det finns ju otroligt stora brister. Och det här är ju saker som är viktiga att få upp till ytan och diskutera. Att migrationen, att det finns en koppling med en väldigt stor migration, det tror alla, väldigt många håller med om. Idag gör de det, men idag, inte för 10 år sedan. Nej, det är så kanske det är. Det är en lång kamp att vi har bara så här långt. Ja, men du skriver också att svenskarna är på väg att bli en minoritet i sitt eget land. Ja. Många av dem som har kommit hit, så att säga, kanske deras föräldrar har kommit hit och de kommit hit när de var barn, de är ju svenska medborgare och lever som folk. Jag är född här, anses jag vara. Men det är ju inte samma sak som att de för det lever. Alltså vi ser ju, som sagt, förortsproblemen, de finns ju, vi pratar om dem hela tiden. Vi pratar om segregation, det är inte jag som gör det, utan det är många andra som gör det också. Vi pratar om splittring, vi pratar om människor som befinner sig i egna små samhällen där det växer upp kanske en moské, där islamister pumpar in pengar för att hjärntvätta människorna i området för att driva dem bort från majoritetssamhället. Det är klart att det är ett problem och det är klart att vi måste åtgärda det för att kunna inkludera de här människorna. Och då måste man kunna lyfta de här frågorna. Där har du helt rätt att ni pratar om det. Alla pratar om det, men ni gör ingenting. Inget parti. Men vad tror du jag gör här då? Ja, men ni pratar ju fortfarande. Det händer ingenting. Sen en viktig del läggs väl en del av förslag och sådär ibland. Sen är det en viktig aktör också som jag upplever saknas, som inte finns med, näringslivet. Du pratar om mentorskap.
arbete. Vet du vad, vi ska fortsätta prata. Jag ville bara ställa en fråga där. Räknas inte vi som svenskar? Min mamma kom hit som flykting. Ja, vänta, låt mig ställa klart min fråga. Hon kom hit som flykting. Jag är född och uppvuxen här och jag har betalat skatt sedan den dagen jag började jobba. Och min mamma har betalat skatt och min pappa har betalat skatt. Hela våra släkt har betalat skatt. Mm. Är inte vi svenskar? För att när jag kommer till Libanon så är jag blatte för att jag är svensk. När jag kommer till Sverige så är jag blatte för att jag är libanes. Mm. Så vad är jag? Var tillhör jag? Jag har slitit som ett djur. Vad du vet bäst hur du är, vad du känner dig som. Men jag, det är ingen inte, hemlighet jag får ju inte att vi känna mig svensk i Sverige. Men det är ingen hemlighet att vi har utanförskapsområden. Allvarligt talat, det beror ju på en... Det finns ju förklaringar till att de har växt fram. Okay. Att jag engagerar mig politiskt, det är för att jag tycker att det här är fel. Och för att vi måste åtgärda det och hitta nya lösningar. Men nu gör du ju ett vi och dem. Du står och pratar om att svenskar... Ja, jag är svensk. Jo, men kära någon... Det är ju redan vi och dem. Är jag svensk? Vad ser du? Jag tänker inte stå här och tala om det. Men kan du inte bara ge mig det svaret? Vad är jag i dina ögon? Men är det ute efter det om man har ett svenskt pass eller inte? Eller var gränsen går? Jag har svenskt pass, medborgarskap, här diskussionen att vi har allt. Vi har enorma problem. Vi har enorma problem med splittring och segregation. Men så fort man vågar peka på snälla. Det. Alltså, så blir det en sån infantil diskussion. Den är ju löjeväckande. Ja, men jag tänker så som tweeten är så kanske det är rimligt ändå att man ställer en sån fråga. Ja, men tweeten är ju fullt rimlig för att vi måste diskutera de här frågorna så här. När hon ställer en rak fråga till dig, då, vad är svaret? Men det vet ju hon bäst själv hon identifierar sig. Jag har själv finska rötter, jag är halvfinne. Mm. Det är vad är så jag känner. Vad ser du dig själv som? Halvfinne och halvsvensk, det är det jag är. Men jag är svensk. Så här, det blir helt absurd. Jag är stolt att man pratar om tillit. Man pratar om behovet av tillit i samhället, man pratar om inkludering, man pratar om en gemensam berättelse. Sen har man någon sorts rasistisk konspirationsteoretisk retorik som målar ut alla med utländsk bakgrund eller alla muslimer som någon annan som är ett hot mot vårt samhälle. Hur ska du med den retoriken från justitieutskottets ordförande sen jobba med tillitsskapande åtgärder, liksom bygga förtroende, komma in med tidiga insatser? Det har redan visat att de är ett problem bara genom sin hudfärg. Genom att vi ens existerar, kristna muslimer, det ena efter det andra. Nej, det här problemet finns. Det är exakt den sortens naivitet som du företräder. Det finns ni har varit med och styrt det här landet under lång tid tillsammans med Socialdemokraterna. Ni har haft all chans i världen, som ni sa tidigare, att göra kommentera? Precis det ni vill för att skapa det här trygga samhället. Men ni har ju misslyckats. Ardalan Shekarabi. Vi släpper in Ardalan Shekarabi och rättspolitiska talespersonen för Socialdemokraterna. Jag vill bara rikta mig direkt till alla de barn och ungdomar som tittar på det här programmet, som är födda i Sverige, som råkar ha föräldrar som är födda utomlands, som är svenska medborgare. Ni är svenskar. Tack. Ingen har rätten att ta ifrån er identitet. Vi ska ha en gemenskap i vårt samhälle. Vi ska ha sammanhållning i vårt samhälle. Vi kommer aldrig lösa det här, Rickard. Rickard, vi kommer aldrig skapa ett bättre samhälle genom att exkludera en stor del av befolkningen för att de har rötterna i ett annat land. Vi kommer aldrig kunna skapa en gemenskap i vårt samhälle om vi säger att du är inte svensk för att dina föräldrar har utländska rötter. Det är sammanhållning, och den konflikt vi har på det här området, det är mellan laglydiga medborgare och gängkriminella, inte mellan folk som har svenska rötter och Rickard Jomshof svarar där först. Han vill rikta åtgärder mot hela befolkningsgrupper istället. Rickard Jomshof, du får svara på vad... Jag var väldigt tydlig innan där jag sa att de människor som bor i Sverige idag, som har annan bakgrund, som inte vill vara en del av vårt samhälle, de ska vi skicka hem. Tillsammans med alla islamister, för de har inte här att göra. Så kan de som finns kvar, oavsett vad de än har för bakgrund, tillsammans här och jobba och slita bygga ett samhälle med en majoritetsberättelse som vi kan enas kring. Det är en förutsättning. Vi kan ju inte ha de här människorna som eldar på. Jag har inte byggt de här förorterna. Jag står här idag för att de andra partierna har misslyckats och vi måste hitta andra vägar framåt. Louise Meijer. Det är min ingång i det här. Jag tycker det blir väldigt tjafsigt. Sverigedemokraterna skriver någonting som uppfattas som kontroversiellt. Det har hänt tidigare, det kommer förmodligen hända framöver. Tycker du att det är kontroversiellt? Reagerar väldigt kraftfullt och så får vi den här tjafsiga debatten. Men tycker du att det är kontroversiellt? Det kan ju inte komma som en överraskning för någon att med en hög invandring under lång tid så förändras befolkningssammansättningen och demografin. Men problemet är inte utländsk bakgrund eller utländsk påbrå. Men det här med pågår en islamisering av Sverige? Jag skulle inte uttrycka det så. Jag har själv utländsk bakgrund. Min mamma är en muslimsk minoritet från Sovjetunionen. Så att jag skulle nog inte välja att uttrycka det så. Men naturligtvis så finns det stora problem med parallellsamhällen. Och där ska vi inte underskatta religionens betydelse för att spä på de typer
effekterna utav utanförskap och segregation. Och vi måste ha en slags klarsynt debatt här. Det blir alldeles för polariserat och vänstern vill berätta hur fina och vackra de är och så ska Sverigedemokraterna vara bovar. Det här är inte en hemlighet för någon att folk... Mustafa Panshiri, du har ju föreläst för många som har kommit nyss till Sverige och kommit från muslimska länder och sådär, undrar hur det är här. Vad tänker du om den här diskussionen du har här? Det är högt tonläge som vanligt, men de jag träffar som är nya i Sverige, de är oftast nyfikna på Sverige. De vill veta vad det är som gäller här, hur man integrerar sig i Sverige. De första frågan de ställer på varje föreläsning är hur får vi svenska vänner? Exakt. Absolut vanligaste. Och då säger du det är inte lätt. Det är inte lätt. Men det är ju inte det. Det är inte lätt. Nej. Sen, jag tror att om vi ska gå vidare i den här debatten så måste vi också samtidigt erkänna att det finns människor i Sverige som bor här som inte delar majoritetssamhällets värderingar och normer. Man vill inte vara en del av det. Och vi måste acceptera att alla vill inte heller bli svenskar. Och därifrån börja jobba att vi alla vill inte vara en del av den här gemenskapen. Och ska vi acceptera det eller ska vi kräva något? Det får politikerna någonstans avgöra hur vi ska gå tillväga. Men vi kan inte tvinga människor in i en gemenskap som kanske alltid inte vill. Och jag tror att påskkravallerna var ett tydligt exempel på det. Mm. Att man delar inte rättsstatens principer. Om man kastar sten mot polisen på det sättet, då tror man inte på yttrandefrihet. Man tror inte på vad ett sekulärt samhälle här och så vidare. Mm. Och det är tyvärr det ser ut så. Det är rätt intressant. Jag är uppvuxen i Biskopsgården. Då var det finnarna som var problemet. Då pratar man om finnarna som invandrare. Men det är en grej också som vi glömmer, som vi alltid glömmer. Näringslivet är inte här. Näringslivet tar en jättestor roll i hela den här debatten. Och inkluderar näringslivet. För de har också krafter från det offentliga. Och lite hörde vi faktiskt jo, härifrån. Jo, men det inkluderar dem mer. Ja. Ardalan Shekarabi. Tryck på dem. Nej, men det här Mustafa lyfter är jätteviktigt. Det finns personer, grupper som inte följer de lagar som vi har i Sverige, de normer som ska gälla i vårt land enligt vår lagstiftning. Och där måste samhället vara supertydligt. Och sen måste jag säga, jag har själv gjort resan, som Mustafa och så många andra i det här programmet. Jag kom till Sverige, till Gävle, som 11-åring. Och då var ju min lärare i skolan oerhört tydlig med vilka värderingar som gäller, vilka normer är de som gäller i Sverige. Vad är lagstiftningen? Hur beter man sig? Och det måste vara supertydligt från samhällets sida. Men det får ju aldrig sammanblandas med det som Richard Jomshof är inne på. Att skilja på människor och människor och prata om bakgrund och hot mot majoritetssamhälle bara för att man har rötter i ett annat land. Vi ska ha ett land, en gemenskap, en gemensam identitet som är inkluderande. Det är det som är förutsättningen för tilliten mellan människor. Och det är också vad absoluta flertalet svenskar vill se. Ja, och Ardalan Shekarabi, tack så mycket. Programtiden börjar rinna lite mot sitt slut. Vi har talat ikväll om hur vi ska få stopp på den här utvecklingen med unga gängkriminella. Men de här löftena om att våldsspiralen ska brytas och att gängen ska knäckas här, det har vi hört under många år. Liban Warsam, en avslutande fråga. Om du tittar ett par år framåt i tiden, 2-3 år kanske, känner du dig hoppfull om utvecklingen i samhället? Ja, jag är hoppfull. Och jag tror att det går att vända utvecklingen. Men däremot det som splittrar folket, det är ju de här retoriken som bland annat SD håller på med. Det är ju den som splittrar folket. Utan varför inte bygga flera broar och lätta vägar in till samhället? För det är det som gör lättare integrationen. Från polisen också, en sista kort kommentar. Är du hoppfull? Ja, på kort sikt kommer vi att låsa in de som begår grova våldsbrott. På medellång sikt kommer jag få folk att bara hoppa av. Och på lång sikt kommer det som Isak pratade om, mentorer, stoppa rekrytering. Vi hoppas att du har rätt. Tack så mycket för att ni kom hit allihopa. Sverige möts är slut för ikväll. I mitten på maj, då är vi tillbaka igen med ett nytt ämne. Oklart vilket, men spännande blir det. Titta då. Tack. Öppna din dörr! Idag så ska jag få höra 4 låtar.